Men det bästa med att vara MC-polis är ju att det är väldigt varierat. Du får göra väldigt många olika saker. Sen är det ju väldigt trevligt att köra motorcykel också. Du tar det fram på ett väldigt bra sätt. Ta ungefär 15 km i timmen i fart. Den går ju över 200, det gör den. Det gör lättare att gå mellan bilar och komma fram. Eller andra stora händelser som händer så har ju vi lättare att ta oss fram. Demonstrationer också till exempel. Och eskorter är ju en stor del av verksamheten här i Stockholm.